Med personlig tillämpning avses att processen för avläggande av examen eller genomförande av utbildning för en studerande genomförs på ett kundorienterat sätt. Handlednings-, rådgivnings och stödåtgärder som ingår i en examen eller utbildningen ska också planeras och genomföras på ett kundorienterat sätt. Den personliga tillämpningen inleds med uppgörande av en personlig utvecklingsplan för kunnandet efter att studerande har antagits. För en studerande som inleder en utbildning ska det utarbetas en personlig utvecklingsplan för kunnande, där individuella uppgifter om identifiering, erkännande, förvärvande, utveckling och påvisande av kunnandet och om handlednings och stödåtgärder förs in. PUK är en process som pågår under studietiden från att en studerande är antagen till examen. Pucken är ett verktyg som hjälper att handleda studerande genom studierna. Utbildningsanordnaren svarar för att den personliga utvecklingsplanen för kunnande utarbetas och uppdateras. Utbildningsanordnaren och studerande ska på basis av den studerandes mål samt identifierat tidigare förvärvat kunnande planera om den studerande ska avlägga en hel examen eller enbart en eller flera examensdelar. Utbildningsanordnaren utarbetar och uppdaterar den personliga utvecklingsplanen för kunnandet tillsammans med den studerande. I utarbetandet och uppdateringen deltar en lärare, en studiehandledare eller vid behov någon annan företrädare för utbildningsanordnaren som utbildningsanordnaren utser. Arbetsgivaren eller någon annan företrädare för arbetsplatsen deltar i utarbetande och uppdateringen av den personliga utvecklingsplanen för kunnande, om utbildningen ordnas som läroavtalsutbildning eller som utbildning som grundar sig på utbildningsavtal, eller om kunnande ska visas på en arbetsplats. Om det i arbetskraftsutbildning ingår att förvärva kunnande på en arbetsplats kan också en företrädare för Arbets och näringsmyndigheten delta i utarbetande av planen. Den personliga utvecklingsplanen för kunnande och ändringar i den ska godkännas av utbildningsanordnaren och den studerande och av de aktörer som till den del deltar i utarbetande och uppdateringen av planen. En minderårig studerandes vårdnadshavare eller lagliga företrädare ska ha möjlighet att vara med och utarbeta och uppdatera den studerandes personliga utvecklingsplan för kunnande. Det kunnande som en studerande tidigare har förvärvat ska utredas och identifieras av utbildningsanordnaren med stöd av dokument och annan utredning som den studerande lägger fram. Utbildningsanordnaren ska erkänna kunnande som en studerande tidigare har förvärvat och som motsvarar kraven på yrkesskicklighet eller målen för kunnande enligt examens och utbildningsgrunderna. Erkännande av kunnande sker med stöd av dokument och annan utredning som utfärdats av en behörig myndighet. Direktöverföring betyder att examensdelen eller delområdet av en gemensam examensdel blir erkänd och studerande behöver inte visa sitt kunnande yrkesprov i den examensdelen. Den erkända examensdelen noteras i pucken. Om studerande har betyg eller intyg över kunnande som inte följer i kraftvarande examensgrunder måste bedömningen göras med stöd av den dokumentation som studerande har eller genom andra utredningar som är utfärdat av en behörig myndighet. Om kunnande är aktuellt och motsvarar den examensdel som ska avläggas, så erkänns kunnande och prestationen antecknas i pucken. Om kunnande inte motsvarar den examensdel som ska avläggas, ska studerande påvisa sitt kunnande genom yrkesprov. Om studerande har kunnande som motsvarar en examensdel, men inga betyg och intyg, går studerande direkt till yrkesprov. För delområden av gemensamma examensdelar kan kunnande också påvisas på annat sätt. Då examensdelen eller delområde av gemensamma examensdelen är godkänt antecknas prestationen i boken. Utbildningsanordnaren ska planera hur den yrkesskicklighet eller det kunnande som förutsätts i examens eller utbildningsgrunderna ska förvärvas om den studerande inte har det tidigare förvärvande kunnande som behövs för att visa sitt kunnande. Dessutom ska utbildningsanordnaren planera de handlednings och stödåtgärder som den studerande behöver, följa hur den studerandes kunnande utvecklas och vid behov planera studier som stöder studiefärdigheterna, särskilt stöd och anpassning av bedömningen av kunnande eller om avvikelse från kraven på yrkesskicklighet eller målen för kunnande finns. Förvärvande av yrkesskicklighet eller kunnande planeras individuellt för varje examens eller utbildningsdel. Om studerande saknar det kunnande som krävs för examen planeras och antecknas mål, innehåll, sätt att lära sig samt när förvärvande av kunnande ska ske och på vilket sätt enligt examensgrunderna. Kunnande kan inhämtas på olika sätt, till exempel i skolmiljö, arbetsliv eller som självstudier. Det kan också inhämtas på fritiden eller som nätbaserade studier. När studerande har inhämtat det kunnande som krävs för examen visar studerande sitt kunnande i ett yrkesprov. I ett yrkesprov visar den studerande hur väl han eller hon har förvärvat den centrala yrkesskicklighet eller det centrala kunnande som anges i examensgrunderna. Det kunnande som krävs för att avlägga gemensamma examensdelar kan vid behov visas också på något annat sätt. Inom handledande utbildning visas kunnande på annat sätt än genom yrkesprov. Utbildningsanordnaren svarar för att yrkesproven genomförs. Yrkesproven genomförs på arbetsplatser i praktiska arbetssituationer. Av grundad anledning kan ett yrkesprov dock också ordnas någon annanstans än på en arbetsplats. Under studieprocessen används pucken som ett redskap för att följa upp att studerande uppnår de målsättningar som identifierats. En examensdel har avlagts när den studerande har visat det kunnande som anges i examensgrunden. En examen har avlagts när alla examensdelar som enligt examensgrunderna krävs för examen har avlagts med godkänt resultat. Bedömarna bedömer kunnande hos en studerande separat för varje examens eller utbildningsdel samt i fråga om gemensamma examensdelar separat för varje delområde. På grundval av bedömningen av kunnande ger bedömarna vitsord för yrkesinriktade examensdelar, gemensamma examensdelar och deras delområden och för utbildningsdelar i handledande utbildning i en enlighet med skalan för bedömning av kunnande. Studerande ska ges möjlighet till självbedömning av sina prestationer. Självbedömningen påverkar inte bedömningen av kunnande eller det vitsord som ges över kunnande. Utbildningsanordnaren ska ge den studerande ett betyg över avlagda examensdelar om den studerande endast avlägger en eller flera examensdelar och det kunnande som ställt som mål i den personliga utvecklingsplanen för kunnande har nåtts. Utbildningsanordnaren ska ge den studerande ett examensbetyg när examen har avlagts.